Tarapapam. Có đây. Có. Này có ích có. Och så känns det mig sett. Ej är. Och så det är jag ganska bevart hemlighet, men ej är Kjetil Rekdals mentor, en slags ja, det är så liksom röra vid det mentala. Helt sedan han skårar mot Brasil till idag så har vi jämnliga möten där vi går igenom och lagar vinnarkultur. Förstår du? Ja, så nu ska vi in. Vi har avtalat ett möte nu och vi ska gå igenom lite grann. Du kan gärna hänga dig på, för nu är det, nu är hemligheten brutt. Nu ska folk få veta hjärna bak hela förbannade grejen. Så nu ska vi in på bracken. Inga problem. Lalalala. Ja, du vet nu är det där med vinnarmentalitet, när du styr det. Rätt man på rätt plats. Och här är erfaringarna från fjorden, ditt råd, ej och Rekdal. Vi når toppen. Yes. Nu ska vi. Ja. Vi är ju direkt inne här. Nu heter jag Kjetil Rekdal Vistås så mycket i lag, men jag är alltså mental mentor för Rekdalen. Det är vår sedan druste baljemål mot Brasil. Det har aldrig varit skåte så hårt. Målnettet är under reparation den dag i dag. Och jag kommer in lite sån, vi träffades i Donovan. Där vi fixar upp på styrställ och nu i sista så vi jobbar med det här glip och knäna. Och nej då, det ser bra ut. Och, ja, och han hade på sig bruk alltså. Bara det här av viseglädje. Han landade mitt in på. Ja, var inte in på mitten omtrent. Ja, nästan. Ja. Men jag fick inte, normalt så hade jag fått tillsnacka av fjärdedomarna, men jag tror han godtog det. Och dina sista där, ja, då kände pumpa slås. Men vi ska gå igenom ett par tre punkt som är viktiga i en Rosenborg-kamp, speciellt när vi ska snu spelbildet, när vi ska få en ändring, när vi ska vinna. Skönar det? Vi ligger och vippar. Hur ska det vippa? Ja, då har vi planen klar. Följer du med? Ja, här har du kampbildet. Ser du Rekdalen sitter här? Fint. Vi spelar dina vägar. Skönar det? Vi ska skåra där. Det är 1-1 mot ja, Hamkam eller ett eller annat. Han har lust att ge besked till en, kan heta han? Marcus Henrik. Ja, Henrik. Jag sett han driver, tror han var jävla snåret när han var lite, för han driver. Vi kommer till poängen. Så, här han Kjetil. Lomma, ej har gitt nå. Han är jävla glad i Svele, för han har ju tagit färg över genomsnittet. Så har han med sig en 7-8, kanske 9 smula med Svele. Så han tar ut, är det högre eller vänster lomma? Ja, det är här. Och du lägger dig här? Jag ligger här. Ja, okej, okay, då har han dig där. Jag tar upp sån. Ja, så sitter han sån. Sitter sån där. Följ med, följ med. Sitter han sån, sån. Så ska jag värna Henriksen. Hört! Han är där och så. Fär. Han har ju sett han tränja. Då får han los. Sån som vajer. Vet du, visst du har en sau då, en vajer. Och han ser en dame så får han ja. Du vet när det är så vår saudobonde. Ja, ja, ja. Ja. Får han los. Ser han. Rekdalen sitter. Då är det ut på. Så sa han. Sån, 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 sån. Rätt i angrepp. Skönar du? Då blir det mål. Och detta är lite hemmeligt. Men. Nu har vi valt att visa det. Rekdal, det har fungerat. Ja, det är det. Det har fungerat. Dett ut någon gång. Ja. Så här och... Ja, och släppa ner 3 stycken. De har beställt 3 mål. Jag känner det. De har beställt 3 mål. För att han la... Då ramlar du 3. Henriksen. Vad heter det? Felos. Rätt gång. Vet du, jag har ju... 675 kamper för Rosengård fotboll. Jag är i bakfylla. Ja, ja. Vet du det? Var lördagskampen då eller? Ja, ofta. Och det var jäkla gøy med. Och jag spelade med billettvaske så jag var en frykta högre ving. Ja, ja, kan... Har du vurderat att ta mig in i tränarteamet? Ja, det kan hända. Vi trenger uppmuntring hvis det går lite dåliga på kampen. Ja. Ser här det. Ja, en fantastisk bana. Det är skickligt. Detta här ser fotboll. Är det inte måste här? Nej. Nej, vi har en banemann som han vet inte att vi är ute på här, så hade han visst att vi var ute på här, så hade han väl, ja, jag får väl lov. Ja, alltså jag har inte velat stoppa det, men han, men du ser nog det att det här, det var något sånt du likte att spela på. Ja, det är klart. Jag växte upp med graskampar. Ja, jag spelade på gräs, eller var stort sett grus för att vara på stängd banan. Ja.
Banen er stengt 24 timer. Ja, det er en fantastisk bane. Nei, men Kjetil, da fortsetter vi mentalbiten. Ja. Og vi treffes det på festninga søndag klokka 14.30. Ja. Ja. Og så tar vi litt, og så må vi prøve å få øvd inn denne der spill død. Ja, ja, det, ja, opp igjen. Ja. Men da må du trykke brillene tre ganger på plass. Ja, det. En, to, tre. Ja. Og så hvis du er lei deg, hvis du fikk naksår, så tar du bare sånn trusestrekk bak. Da sitter deg klist. Ja. Nei, men da har vi planen klar. Ja, fantastisk. Seriegull i... Det ser vi fram i der. Ja, det kan skje det. Kan skje alt det. Ja, alt kan skje. Med Kjell Kjellum Bygseth og Rekdalen i spissen. God jul! Han her sier da, jeg og du er sunnmøring, så må du faen ikke tirre opp. Må ikke tirre opp han her.